Ja, kan psykedeliska substanser bota en depression? Det ska ett forskarteam på Karolinska institutet ta reda på. Och depression det är ju en av de främsta orsakerna till ohälsa i världen. Och I Sverige visar Folkhälsomyndigheten siffror att en av fem svenskar får diagnosen någon gång under sin livstid. Och nu ska man alltså genomföra en studie för att se om ämnet psilocybin som finns i narkotikaklassade så kallade, magiska svampar kan vara ett läkemedel mot depression. God morgon och Välkommen, Johan Lundberg. Du är docent i psykiatri och ansvarar för den här studien på Karolinska mm. institutet. Ja, Vad får dig att tro att den substansen skulle kunna hjälpa de som är deprimerade? Ja, det som får mig att tro det, det är att de sista tio åren publicerats några små arbeten eh, som, om de resultaten stämmer skulle innebära ett paradigmskifte för behandling av depression. Mm. De antyder att en enda dos av den här substansen skulle kunna lindra eller bota depression hos många patienter, också hos människor som inte har fått hjälp av annan vanlig behandling. Och det är en stor andel av de människor som har depression idag. De blir inte hjälp av dagens behandlingar. Mm. Så verkar det också som, om man får tro de här preliminära data att när effekten kan sitta i sig av en enda behandling, alltså. inte bara veckor utan också i vissa fall månader. Så istället för att ta ett, ett preparat dagligen så mm. kanske man då kan ta ett i halvåret? eller liknande. Det skulle ju kunna vara så. Det är de påståendena som vi ska skärskåda mm. Vad nu. Vad är det då som händer i en deprimerad hjärna när man tillför den här substansen? <laughs> ja, det vore ju bra om man visste. Vi kommer ägna en del av tiden i studien till att försöka ta reda på det. Det finns tankar om vad som är en biologiska underlaget till depression men det finns ju inga starka belägg för någon hypotes. egentligen. Men en sak som verkar viktig är att många av symptomen vid depression såsom nedstämdhet, men också svårigheter med koncentration och minne kan vara relaterade till att nervcellernas kommunikation med varandra försämras. i samband med depression. Och De sista åren har också utvecklats metoder för att kunna mäta eh, hur det här fungerar, eller förutsättningarna för kommunikation hos levande människor med Och Det ska vi studera i den här studien, om man kan se en normalisering av det här i samband med behandlingen. Du nämnde tidigare att det har förekommit några små studier tidigare. Vi ska titta på ett klipp, en liten intervju med en man som varit med i en sån här studie i Storbritannien, och hur han upplevde behandlingen. Det var nog en av de mörkaste, men också en av de roligaste upplevelserna. Efteråt kändes det inte som förut. Till och med synligt sett verkar det sense. Nu är han tillbaka i depression och på sin gamla medicin. Experimentet var en engångshändelse, men effekterna satt i länge. I months I had jag noticeable effect effekt och after that I still had the insights that I'd had into min depression. I still have a lot more compassion for myself than I ever did before. Den här individen talar om positiva effekter men också om en, en, att det är obehagligt också kan vara obehagligt. Mm. Hur kommer ni att mm. hantera det här, de här försöken? Ja, men precis. är ett narkotikaklassat preparat sedan 1971, tror jag. Via liksom ett FN, en FN-överenskommelse. Skälet till det var ju att det fanns, ett ut, eller ut, det fanns ett missbruk av det och människor får illa i samband med det här missbruket. Det sätt som man har gett eh, psilocybin i de här studierna, och en av dem var väl under den här personen var med, har förändrats och standardiserats ganska mycket sedan 60-70-talet. När personen har förberedande möten med psykolog och har en psykolog, eller två psykologer med under den här dagen när man får behandlingen, och också ett uppföljande samtal för att reda ut eller reflektera kring vad som har hänt. För det är ju så att ju Under de här få timmarna, 3-6 timmarna, som man är påverkad av själva läkemedlet så, så kan man ju både uppleva oro, och ångest och för den delen illamående. Men också hallucinationer. Det är ju ett potentiellt hallucinationsframkallande läkemedel. Men de försök som har gjorts med LSD med mm. liknande då har mm. man ju använt sig av någon slags guidad terapi. Mm. Mm. Är det någonting liknande här? Eh, nej, det faktiskt inte. Det, utan den det form av stöd som handlar här som, som det här eh, paradigmet eh, innebär, innebär allt– att man ska vara stödjande för personen att man inte är med någonting farligt mm. och annars lämnar den här personen i frihet åt sina egna upplevelser. Så länge allting är fine så ska man göra väldigt lite. Om personen uttrycker oro eller ängslan, som man då kan göra i vissa fall så handlar det om att stödja den här personen, att man ska känna sig trygg. Um, det finns ingen kunskap om hur, om det finns någon form, särskild form av guidning som skulle göra att chansen till att den här behandlingen skulle hjälpa mer. Mm. Inte. Är det här för alla människor som har depression, eller vilket stadie ska man befinna sig som, som i? Så den här studien som den här personen var med, då tror jag man framförallt fokuserade man på människor som inte hade fått hjälp av annan behandling. Den studien som vi ska göra nu där kan alla vara med som är i, i grunden friska för övrigt och har som vi säger då, en, en mått, eller medelsvår till svår depression. Så de allra, allra lindrigaste depressionerna kommer inte kunna vara med. Mm. Du talar om ett paradigmskifte. Alltså de, på 80-talet kom SSRI-preparaten. Mm. Mm. Har det egentligen kommit någonting annat efter det? Nej, kan eh, egentligen. Alltså så kan man ju säga att vården av depression i, i hela världen eh, domineras ju av läkemedel som har sitt ursprung i upptäckte på 60-talet. Och de är varianter av de läkemedlen allesammans egentligen. Det som hände på 80-talet med CSRI-läkemedlen, att, att en mindre giftig variant och en mer vältolerad variant av de läkemedlen lanserades. Sen finns det också psykoterapi, särskilt kognitiv beteendeterapi som framförallt i i-länder med en väl utbyggd sjukvård är rätt så lättillgänglig. Men med de behandlingarna så är det fortfarande, trots att man provar olika kombinationer, tre, fyra olika kombinationer, så är det upp till en tredjedel som tycks bli utan ordentlig hjälp i, i sin depression. Och Att gå igenom de här tre, fyra behandlingarna det tar ju flera, många månader. Om det då är... Ja, som i hela världen, 4-5 av befolkningen, som varje år drabbas av depression. Eh, och en stor del av dem inte blir hjälpta med de behandlingar som finns. Så Om vi skulle kunna äntligen upptäcka en annan behandling som skulle kunna hjälpa en större grupp människor eh, under längre tid så är det klart att det skulle vara ett paradigmskifte. Men det återstår att bevisa att det är så. Ja, Det är en fas 2-studie. och förhoppningen är då att Om det här faller väl ut så att ni kan inleda en lite större studie. också. Ja, ja det här är en stegvis process då, som där tillsynsmyndigheterna kräver att man gör en sån här som sån placebokontrollerad studie. Mm. Tack, så mycket Johan Lundberg, och lycka till! Tack! Mm.